Ibland är det tydligare att visa än att skriva. Det finns en funktion i SpeedGrader där du kan spela in skärmen och kommentera den bedömning du gjort. Nu när jag spelar in den här instruktionen är funktionen helt ny och det syns genom att det står ny bredvid knappen. Men det är alltså den här lilla symbolen du letar efter. Nu kommer det ett inställningsfönster. Jag vill inte använda min webbkamera i den här inspelningen, så jag väljer att inaktivera den. Däremot så vill jag väldigt gärna använda den bästa mikrofon jag har ansluten till datorn. Ljudet är superviktigt för att det ska bli bra. Och så väljer jag att det är en skärminspelning jag vill göra genom att aktivera det. Och nu får jag en ny ruta där jag får välja vad det är som ska spelas in. Och det jag vill spela in det är ju alltså SpeedGrader, så det väljer jag. Och så klickar jag på dela. Och där är alla inställningar klara och jag kan klicka för att starta inspelningen. Hej Anna! Det är ett par saker jag vill kommentera i din text. Först en del saker jag har markerat. Här. Och här och här. Skulle jag vilja att du refererar till kurslitteraturen eller annan akademisk text. Även om sed, liber och nunc kan tyckas vara allmän kunskap så behöver det stärkas med en referens. Sen vill jag verkligen säga att jag tycker att du har ett bra språk. Ett sådant exempel som jag fäster mig vid det är hur du avslutar stycket om genomförande med den här meningen om nullam fermentum. Och sen så återknyter du till det i din diskussion med Maurus Metius Leo. Det är väldigt elegant. Och sen slutligen. Här nere får det inte lov att vara tomt. Du behöver avsluta med en referenslista. Nu är inspelningen färdig och du går att spela upp den för att förhandsgranska genom att klicka här. Och det är bra att göra det. Hej. För när du sen klickar på spara media, då börjar filmen konverteras och då går det faktiskt inte att titta på den på några minuter. Lade du märke till att jag hade förberett genom att färgmarkera en del delar och att jag även ritade en del under inspelningen? Bägge delarna kommer att synas i inspelningen och markeringarna blir även kvar i dokumentet efter att jag har spelat in. Därför är det en bra idé att skriva en kort kommentar till markeringarna. Slutligen två tips. Mitt första tips är att du provar i lugn och ro innan du ger dig på att spela in på riktigt. Växla till studentens vy och lämna in en egen text så har du ett material att träna på. Jag har provat på ett par olika datorer och på flera olika webbläsare och det blir lite olika resultat. Jag kan alltså inte garantera att det kommer att fungera exakt likadant för dig som jag har visat. Och det är också så att om det är allra första gången du spelar in så kommer det att komma en del ställen där du behöver godkänna att webbläsaren får lov att använda mikrofon och kamera. Så var beredd på det. Och sen slutligen. Ibland är det effektivare att skriva än att visa. Att göra en bra skärminspelning tar en hel del förberedelsetid. Och du behöver verkligen vara klar över vad det är för något du ska visa för att det ska bli en film som studenten kan ha nytta av. Att göra en lång inspelning där du scrollar hit och dit och letar efter saker att kommentera, det slösar bort både din och studenternas tid. Använd den här funktionen när du känner att den har något att tillföra. Det kanske bara är någon enstaka respons.